I början av februari beslutade kyrkostyrelsen att efter en lång och gedigen process nominera Lasse Svensson, Karin Wiborn och Joakim Hagerius till ny kyrkoledartrio i Equmeniakyrkan. Tillsammans kommer Lasse, Karin och Joakim leda och samla Equmeniakyrkan i bredd och djup, men också andligt med vishet och mognad. Dessa tre personer har en bred kompetens och stor erfarenhet, och tillsammans kommer de komplettera varandra väl. Men vilka är personerna och vad tycker de om Equmeniakyrkan? Jag har bett både Lasse, Karin och Joakim att presentera varandra. Så jag skulle vilja höra, Lasse, vad du säger. Tack Elin. Ja, har jag fått på min lott att presentera Joakim Agerius, som jag känner en del sedan tidigare också när vi var pastorer i Göteborg tillsammans i varsin församling där. Joakim, han, jag tror han blir 50 nu i slutet på året här. Jag vet inte om du vill erkänna det, Joakim, men jag tror att det är så. Jo. Och bor i Göteborg, har tre stycken barn och en fru, och är ordförande i Räddningsmissionen i Göteborg, och har blivit ordinerad pastor i Missionskyrkan och har arbetat väldigt många år i Salomförsamlingen i Göteborg, och de senaste åren nu har han varit på tidningen Dagen. Det är väl en bra början, och det som kanske är allra bäst med Joakim är att han är en seglare också, men det kan vi återkomma till. Bra, tack Lasse. Du Joakim, vad kan du presentera Karin? Ja, men det gör jag gärna. Karin känner jag ifrån när vi var i ett gemensamt projekt och tog fram en kyrkohandbok för Evangeliska Frikyrkan, Svenska Baptistsamfundet, Svenska Alliansmissionen och Pingströrelsen. Då jobbade vi ihop under en lång och intensiv period, och det har jag väldigt goda minnen ifrån. Och sen känner jag Karin också utifrån mitt opinionsarbete på Dagen, där jag fått följa Sveriges kristna råd nära och imponerats över hur metodiskt och uthålligt man har jobbat för att komma fram. Det kan inte vara det enklaste att ena alla dessa samfund i en gemensam röst. Tack Joakim. Du Karin, vill du presentera Lasse då? Ja, Lasse Svensson. Behöver han egentligen någon presentation? Ja, kanske. Ja, alltid bra. Lasse har lett Equmeniakyrkan under 8 år. Det är en unik erfarenhet får man ju säga. Innan dess var du projektledare för Gemensam framtid. Också det unikt. Och jag träffade dig första gången, tror jag, när vi planerade konferensen i rörelse med de tre samfunden som så småningom blev Equmeniakyrkan och ungdomsförbunden. Och på den tiden var du ung, Lasse. Ja, det var tidigare. Så du var ordförande i MKU. Ja, det var tidigare. Och ja, var nu och då lite småirriterad på vuxenvärldens beslut och åsikter och så. Jag har lärt känna dig som en otroligt välvillig samförståndsmänniska som vill hela tiden det goda och att alla ska trivas och ha det gött, säger man väl. Ja. Men jag har också sett stunder när du har kunnat slå näven i bordet, om man säger så, och vara stringent och tydlig. Och det uppskattar jag mycket. Sen har vi ju mätts de senaste åren nu rätt mycket i Sveriges kristna råd, där du ibland suckar på sammanträdena och ibland kommer med briljanta inlägg i debatten om frikyrkans plats i den kristna enhetsarbetet. Du är gift med Anna och har tre söner och seglar också. Så när det gäller segling är jag en outsider i den här trion. Tack Karin. Ni har ju som sagt var redan sagt att ni har stött på varandra i olika sammanhang tidigare. Och jag misstänker att ni känner till varandras både styrkor och svagheter. Men jag skulle gärna vilja att ni lyfter fram någon styrka hos varje person. Så Karin, vad har Joakim och vad har Lasse för styrkor? Elin, du, Joakim känner ju inte jag så jätteväl. Men jag, precis som Joakim sa, så uppskattade jag verkligen det samarbete vi hade i början på 2000-talet. När vi jobbade fram gudstjänstboken. Och det jag fann då var en god liturg och en god teolog. Och det ser jag fram emot att veta mer om. Och vad säger du hos Lasse?
Hos Lasse så ser jag just den här unika kompetensen att kunna Equmeniakyrkan. Det finns väl ingen, ja möjligen Sofia och Olle då, som kan Equmeniakyrkan så väl som Lasse. Och sen vill jag också höra den här lite stringenta, vassa teologin som skymtar fram ibland hos Lasse. Tillsammans med den här samförståndsandan så är det en bra kombo. Men jag skulle vilja ha lite djupa teologiska samtal med dig, Lasse. Gärna det. Absolut. Du Joakim, vad ser du för styrkor hos Lasse och hos Karin? Ja, men Lasse, han är ju ett socialt geni och kan förhålla sig till alla sorters människor på ett självklart och otvunget sätt. Och sen ska man lägga till också kanske det som jag tycker är ändå viktigast och det är och som lyser igenom och det är kärleken till kyrkan och inte bara Equmeniakyrkan utan kyrkan som kyrka. Det lyser igenom starkt. Och Karin, ja, hon har många styrkor. När vi har mötts här nu för att försöka förstå hur ser Equmeniakyrkan ut och vad består alla delar av så är det mycket och sortera i på en gång. Och där har jag imponerats av hennes förmåga att se strukturer och sammanhang och bena ut dem på ett tydligt och självklart sätt. Du Lasse då, vad ser du hos Karin och Joakim? Jag ser väldigt mycket gott och tycker detta känns väldigt, väldigt roligt och väldigt spännande. Som Karin var inne på då så har ju vi de senaste åren nu träffats ganska mycket inom ramen för Sveriges kristna råd. Och jag har ju fått se hennes ledarskap där och det har jag ju sett tidigare också väldigt tydligt såklart. När jag då, som Karin också nämnde, jobbade som processledare för gemensam framtidsresan och de konferenser vi gjort tidigare. Så det är ganska många sammanhang som vi har stött och blött olika frågor. Och just den här bredden som Karin besitter och nu det här kontaktnätet som hon har skapat och hur fantastiskt duktig hon är i mötet med människor och inte minst då den ekumeniska erfarenheten. Det gör ju att hon är svårslagen som ledare och det tycker jag är jättespännande. När det gäller Joakim då så har ju då hade vi rätt så mycket att göra med varandra då några år tillbaka i tiden då när vi båda var i Göteborg då och jag har ju alltid imponerats dels av att han är en väldigt trevlig person, väldigt lätt att komma in på livet och umgås med, men också att han är oerhört trogen, han har klara idéer och visioner, har en god, verkligt god analytisk förmåga och har förmågan också att se konsekvenser och se konturer och dra slutsatser av det. Så det är väl någonting i alla fall som jag verkligen också ser fram emot och lära känna mer nu i denna tid. Men klart, vi har haft med varandra att göra de senaste åren också då när han har varit på dagen. Så det ska vi se fram emot mycket detta. Får man lägga till någonting här i ordningen? Ja, det tycker jag. Självklart. Jag tycker att det är så symptomatiskt också att när Karin ska säga någonting om Lasse så säger hon så önskar jag också lite djupare teologiska samtal. Det där känner jag igen från de samtalen vi har haft nu inför detta. Att Karin hela tiden återkommer till det. Hon vill tala teologi och förstå kyrkan teologiskt. Det är också väldigt spänstigt och naturligtvis väldigt, väldigt bra. Jag vill också gärna lägga till något. Absolut. Det är några pusselbitar vi inte har nämnt, men vi är ju alla tre engagerade i lokala ekumeniaförsamlingar. Och det tycker jag är en viktig del att lyfta fram, att vi kommer med tre olika erfarenheter av gudstjänst och församlingsliv. Och sen tycker jag att Joakims räddningsmissionsperspektiv, det är väl extra aktuellt just nu med det diakonala. Men det ser jag fram emot att få lyssna till och hoppas att det kan få forma vår kyrka på ett nationellt plan. De erfarenheterna du har därifrån. Det verkar ju som att ni har ganska god koll på varandra samtidigt som det finns många sidor att utforska. Och jag har ju bett er allihopa att ta med en personlig sak. Kan inte ni bara visa era personliga saker?
Ni sa inget om hur stor den kunde vara, så den är rätt så stor min sak. Den här båten. Ja, tappar den inte i huvudet på mig bara? Nej, nej. Gå försiktig där nere. Jag kan peka den mot Karin istället. Ja, jag tänker att ni ska få presentera era saker lite mer ingående. Så att Karin, du får gärna börja. Vad är det för någonting du har i din hand? Jag har en träkåsa. Den är gjord 1987 när jag födde mitt andra barn. Och var på en scoutledarkurs som hette Hantverkaren. Och då fick jag hjälp att sätta igång det här arbetet. Sen var det väldigt, väldigt bra att sitta och pula med det här mellan amningar och andra saker som man behöver göra när man är föräldraledig. Jag har med den för att den har hängt med mig länge. Den är väldigt viktig för mig. Den hänger med på mina scoututfärder med mina spårare. Och den är lite sliten. Den är inte perfekt. Den är robust. Och den är funktionell. Och jag tänker att det är lite sån som jag egentligen vill vara också. Wow, bra. Fint. Vad tänker du, Joakim, om din fågel som du har där? Vad är det för fågel? Alltså jag tror att det här är en strandskata. Men det där kan jag ju möjligen få backning på om det finns någon ornitolog som vet bättre. Men för mig är detta en strandskata i alla fall. Och det här var ett säkert vårtecken. Min morfar var fiskare från Öckerö. Och varje år så kom det ett samtal när han sa att nu har jag sett de första strandskatorna. Och då visste man, då var det vår. Men det är egentligen inte strandskatan som jag är särskilt intresserad av. Även om de också är fina. Utan det är hela sammanhanget som den finns i miljön. Den står här på vad jag tror är en granitberghäll. Och i det här sammanhanget finns havet, horisonten, skärgården. Dit flyttade jag ut som tonåring. Och det blev väldigt viktiga och formerande år för mig. Så det här är liksom skärgårdsmiljön som det här representerar. Då måste jag bara fråga, pratar vi västkusten eller östkusten? Ja, just det. Precis. Det är västkusten. Salta vatten behöver det vara. Mm. Klar. Du, Lasse, det ser ut som du är lite inne på samma tema där. Ja, nu är inte detta en fågel utan det här är en båt, segelbåt. Och det är för mig liksom, ja, med rekreation och ja, men verkligen också eftertanke. Liksom. Jag tänker aldrig så bra som jag sitter i båten och tycker att jag kan... Ja, nej, det är liksom verkligen. Och det är även faktiskt de här putsa och fixa och dona och så, göra lite i ordning. Så. Men framförallt naturligtvis att segla då. Och just i de här tiderna nu liksom, när de första gångerna får komma ut på havet, det är ju fantastiskt och underbart liksom. Ta del av den enormt vackra skapelsen. Och för mig är det då västkust också då. Även om seglar gärna var som helst och hur som helst och när som helst. Jag tycker om havet också. Bara gå och promenera vid. Det verkar ju som att ni tre personer är sådana som trivs väldigt bra ute i naturen. Oavsett om det är skog eller havsluft då. Eller vad säger ni om det? Jag kan ta med min kåsa och åka ner till västkusten om det är så. Du är välkommen. Ja, fast jag trivs i staden också, måste jag säga. Det är väl växlingen som är grejen. Jag var ju ingen scout, Karin, förrän vi var på något scoutläger här. Det är inte jättelänge jag har varit scout, men jag är invigd scout nu och jag har en scoutskjorta och var ju på, såklart på det stora scoutläget i somras. Så att jag känner mig väldigt mer och mer hemma och nu väldigt hemma tycker jag i scoutmiljön. Så att det är trevligt också. Ja, det låter bra. Ni har varit lite inne på det, men... När känner ni er avkopplade och när känner ni er lediga? Är det så att en kyrkoledare ens kan vara ledig? Jag tänker, Lasse, att du kanske kan svara på den frågan först. Ja, det är nog väldigt mycket så att jag känner mig avkopplad när man kan vara vid havet eller gå en promenad eller sådär. Liksom. Jag tycker också mycket om att fixa hemma liksom, när det finns tid. Så, och då, alltså, mer liksom så där, renovera och sånt, det tycker jag är ganska avkopplande. När man hinner, annars när det inte blir en stress. Så. Och sen tror jag det är jätteviktigt att man är ledig och att man är det. Och det är
är klart att man kan vara som kyrkledare också. Men det är klart att man känner väl också att det är bra om folk kan få tag på någon det verkligen behövs. Och det kan man ju alltid ordna så att det går att lösa. Så. Joakim, när är du ledig? Ja, när är jag ledig? Ja, men det händer nu då. Och, det jag gärna gör då, det har att göra med havet och horisonten och segling och båtliv. Men jag gör också gärna en god middag och lagar mat. Jag är tränar hos marinens intendenturskola. Oj. Där under ett års tid så fick vi byta om efter vi hade marscherat över Karlskrona torg i våra kockkläder, och så var det uppställning i givakt vid spisen, och sen fick vi kommenderat vad vi skulle laga, och så lagade vi mat där. Och det här är jättelänge sedan, men sen dess är jag väldigt road av matlagning. Det var ju väldigt bra. Karin, när känner du dig ledig och vad gör du för att känna dig ledig? Jag tror att jag är ganska bra på att vara ledig. Jag har ju faktiskt varit kyrkoledare en gång förr i tiden för Baptistsamfundet, och då var jag väldigt bra på att vara ledig på vägen till och från saker. Åka tåg under en resa, koppla av. Jag läser gärna romaner. Och sen är jag naturligtvis jättemycket ute och trivs också att vara i min lokala församling. Det tycker jag har varit det roliga med att sluta som pastor i lokal församling var att man kunde bli frivilligarbetare i kyrkan. Så jag ägnar ganska mycket tid i kyrkan på min fritid helt enkelt, med scouter och olika grupper och så. Men livet i sig tycker jag är härligt vad man än är inne i, och jag har rätt lätt för att slappna av mellan uppgifterna. Så, jag tror att det har kommit med åren lite grann. Nu är jag ju gammal, så då har jag lärt mig. Därför får jag flika in Elin där, för jag tycker att jag tänker bara på det med församling, för där är jag ju så glad. Jag är ju med i en ganska liten församling, men jag är glad för att vi firar gudstjänst på eftermiddagarna, eftersom kyrkan Lerkil också är en lägergård som ofta är uthyrd på helger, och då kan det inte bli förrän på eftermiddagen som gudstjänst firas. Så det gör att jag har lite större chans att just gå på gudstjänst också, apropå det du sa Karin också där. Så att även om man är och predikar någonstans på förmiddagen, vilket ganska ofta händer, så kan man inte så, det är inte så sällan som man i alla fall har möjlighet att hinna hem till gudstjänst. Så det är jag tacksam för också. Mm. Det känns som att vi har fått lära känna er ännu lite bättre. Jag tänker att vi ska gå in på lite mer på vad Ekumeniakyrkan och vad ni tänker om Ekumeniakyrkan och tänker om framtiden för vårt samfund. Vi har ju en verksamhetsplan där mycket av vår verksamhet utgår ifrån. Och de här fem målen som finns i verksamhetsplanen, då jag ska snabbt bara läsa upp dem så ska ni få säga någonting om det. Det första målet, eller ett av målen snarare, de är inte rangordnade. Ett av målen är församlingsutveckling, ett annat är församlingsgrundande, internationella relationer, samhällsengagemang och förvaltarskap. Joakim, vad tänker du? Är det något av de här målen som du brinner lite extra för? Ja, om man tvingas välja ett av de här, det är ju svårt, de sitter ju ihop allihop, men alltså församlingsutveckling är nog det som ligger ändå närmast och som jag tycker kanske är viktigast. Just för att det handlar om den lokala församlingen, dess utveckling och växt, allting kokar ju ner till det. Det är det som är grejen, och det är också det som har satt så djupa spår i ett liv eftersom så många år som lokalpastor i en lokal församling. Så det är ju där jag har mitt stora hjärtat och erfarenhet också. I det här målet så står det bland annat om att vi ska växa som samfund och församlingarna ska växa. Vi ser ju en hel del kristna församlingar i Sverige idag som växer, men det är oftast utanför vårt samfund, Ekumeniakyrkan. Och vad tänker du om det? Vad beror det på? Ja, om det ändå fanns en jätteenkel formel som man kunde rulla ut och så hade församlingarna vuxit. Det finns ju ingenting sånt. Det är väldigt svårt att säga någonting också generellt i ett samfund. Och det är svårt att säga någonting. Utan det här får man ju göra en djupdykning i varje sammanhang. Men om man ändå ska säga något generellt så...
så tror jag att det är teologiskt viktigt att man kommer fram till för vem finns församlingen primärt till. Och när jag själv tänker omkring det och jobbar med den frågan, så blir svaret: församlingen finns primärt till för världens skull. Och det där kan man ju säga väldigt enkelt, men det där är ju en teologisk utsaga, övertygelse, som man sen måste jobba igenom i alla led. Vad betyder det då att just vår lokala församling primärt existerar för den omgivningen och där vi nu finns? Och man behöver ju inte åka till särskilt många olika sammanhang som inte är mitt eget lokala sammanhang, för där är man ju oftast blind och ser inte det lika klart och tydligt som när man är på besök och gäst någon annanstans. Och då är det väl inte helt ovanligt att när man dyker in i ett sammanhang i en lokal församling att det känns rätt så internt. Och det gör det oftast, eftersom man har varit ungefär samma människor som har mötts regelbundet under en lång tid, och det skapar sina ordningar och strukturer som i sig är väldigt bra och betydelsefulla för dem som är där. Men då är det också en utmaning att i grunden fundera över: hur kan vi, alla vi som just nu är här, primärt finnas till för den här världens skull genom det vi gör, gudstjänstfirandet och andra verksamheter? Det där kräver sitt arbete, och det tror jag man behöver stärka upp ännu mer. Karin, vad tror du Ekumenikyrkan behöver göra för att växa som samfund? Ja, det är ju inte så lätt att svara på. Vi behöver ju bra församlingar, starka församlingar, församlingar som vill. Det är ju den grundläggande saken. Jag tror att vår kallelse är ju i någon mening att söka Jesu Kristi kärlek och följa Jesus. Och där i kan vi hitta vad som är vår specifika kallelse som samfund och möjligen ge växt. Jag är på sätt och vis mer intresserad av sådden än växten, höll jag på att säga. Jag är naturligtvis intresserad av att vi växer som samfund. Men vad är vår uppgift? Vad är vår kallelse? Tycker jag är en viktig fråga. På vilket sätt skulle Sverige förlora någonting om vi inte fanns? På vilket sätt så är vi ett bidrag in i svensk kristenhet och svensk samhällsliv? Och hur kan vi stärka det? Ja, när det gäller de här målen så tycker jag att det är intressant med begrepp. Alla hänger ihop, så ser jag det. Men att det är att vara profetisk aktör är väl någonting som jag funderar ganska mycket över. Hur är vi med våra rötter, där vi, de här tre grundarsamfunden, har en gång i tiden varit med och skapat Frikyrkan Hjälper, som sen blev Diakonia. Frikyrkliga studieförbundet som sen blir bilda, och den organisation jag arbetar för nu, Sveriges kristna råd, frikyrkosamråd, alltså samarbetsorganisationer som har velat någonting utöver det man har gjort i det församlingslivet, så att säga. Och bara det att bilda samfund en gång i tiden var att man hade större visioner än att just vi här på den här orten ska få träffas och fira gudstjänst och lära känna Jesus. Så att man ville lite mer, man ville ut på något vis. Och det där profetiska aktionen på något sätt, eller viljan att lägga samman resurser för att göra mer, det skulle jag vilja kontextualisera in i vår tid. Vad betyder idag? Vad är vår uppgift idag? Vad är det vi har för specifik kunskap och kompetens och på tåkänsla som gör att vi skulle kunna vara med och förändra världen för människor inom vårt samfund, men också utom i Sverige och i världen? Och där för mig är att vara en profetisk aktör, att lyssna in, lägga örat till marken och lyssna in. Vad är det för frågor som är superaktuella, superviktiga i vårt samhälle idag? Och försöka hitta svar eller resonemang, eller åtminstone formulera frågorna kring det. Och sen tänker jag att det hänger också ihop med det som handlar om hållbarhet och relevans. Hur gör vi detta hållbart? Vad behöver vi titta på utav det vi har med oss av gamla
traditioner och vanor som vi behöver bryta upp från för att kunna skapa plats för det nya som kommer. Ja, det är något av det jag funderar på. Lasse, om du får välja ett av målen att prata om, vilket tänker du vill prata om då, idag? Ja, precis. Ja, men lite som det andra har sagt här så hänger det ju väldigt tätt och tajt ihop. Och jag ser väl alltså det som ni har varit inne på här är ju sånt där som man verkligen arbetar med dagligdags. Och jag tänker att de utmaningar som vi har på hemmaplan här när vi då talar om om växt och, eller förnyelseutveckling och växt som vi har talat om som övergripande mål och så vidare, så handlar ju det om hur vi som församlingar där vi finns kan leva ett missionellt liv, brukar man ibland tala om, det vill säga att vi delar med oss och att vi också ser hur ny och spännande och speciell vår tid är som vi lever i nu. Och då kan man verkligen tala om ett nu också. Det är ju det på ett helt annat sätt under den märkliga tid vi lever i nu, där vi möts på det här sättet. Ju faktiskt ser och hör hur det låter ganska annorlunda också från samhället, men också från makthavare och beslutsfattare med förväntan på att kyrkan finns där och så vidare. Så att utifrån det så kan jag säga att vi i vår kontext här kan nästan inte längre prata om bara om vi i vår kontext här, för det här berör oss alla, hela världen hänger ihop, och då skulle jag väl vill jag passa på att lyfta det internationella perspektivet, den globala missionen, att vi är ett tillsammans. Vi hör till en universell kyrka där det är Guds kyrka, där Kristus är kyrkans huvud och som vi tillsammans får tjäna i. Och det tycker jag är ett jättespännande perspektiv som jag under de här 8 åren då har fått lära mig jättemycket om och fått vara ytterst ansvarig för vårt internationella arbete och fått vara med och möta mycket människor runt om i världen och verkligen se vad det betyder för människor, men hur mycket det har fått betyda för mig. Det där tänker jag är någonting som blir också så tydligt i den tid vi lever i. De frågor som är våra, det som vi kämpar med, det kan vi så att säga bryta tillsammans med människor runt om i hela världen. För vi, på många sätt är vi en kyrka och vi är en ekumenisk rörelse, och vi tror att enhet tillsammans med andra kristna är ett svar på världens splittring också i våran märkliga tid. Så jag skulle väl alldeles särskilt kanske lyfta då vår globala mission och vårt internationella arbete som vi just nu också genomlyser, och där vi också i detta får säga att där kan ju också ingå alla de konfessionella gemenskaperna. Alla tre bildarsamfunden har ju sina, och så har vi också de ekumeniska internationella relationerna. Så att det skulle jag vilja alldeles särskilt lyfta som också inte bara någonting vi också gör utan verkligen någonting som är nyckel in i våra liv och i våra sammanhang och vår förståelse av oss själva och vår värld som vi tillsammans finns i. Mm. Det finns ju hur mycket som helst att prata om de här verksamhetsmålen, och man kan lägga till säkerligen ännu mer, och det, ni kommer ju få mycket tid framöver att prata verksamhetsmål med de som är extra intresserade. Men jag tänker att vi ska gå in lite på framtiden också, och det är ju i sig en milstolpe att Ekumeniskyrkan nu kommer välja en ny kyrkoledartrio på kyrkokonferensen. Men vad tror ni behöver göras också den närmsta tiden som faktiskt har påverkan om 10 år när vi ser tillbaka? Att 2020, då gjorde också Ekumeniskyrkan det här. Joakim, vad tror du Ekumeniskyrkan gör just nu som kommer att ha påverkan om kanske 10-20 år framöver? Alltså man kan väl säga att allt man gör nu kommer ha en påverkan om 10 eller 20 år framöver. Det är min erfarenhet ändå från en större församling. Ska man arbeta för en genomgripande förändring, en bestående förändring, då tar det ungefär 10 år från det att man börjar någonting till det att man ser frukterna av det. Så det är, vad vi än gör här så är det långa processer. Och det är i en lokal församling, och i ett kyrkosamfund är det ännu längre processer. Så man ska ha respekt för att det finns inga quick fix, utan det är långa, långa processer. Men ska man ändå säga någonting så här, så tycker jag nog att man har gjort de här två första perioderna i kyrkoledningen ett jätteviktigt och bra arbete att få ihop 3 kyrkor. Det är ett enormt arbete man har gjort där, att jämka samman detta.
Men någonstans så behöver man ännu tydligare säga att nu har vi gjort det och det är ett väldigt bra arbete. Och så behöver man ta ännu mer avstamp härifrån. Och liksom ta sikte på framtiden härifrån som en ny kyrka. Och någonstans går den här brytningen och man är där. Och det kanske behöver bli ännu tydligare härifrån och framåt. Att nu står vi här och nu blickar vi tillsammans framåt. Karin, har du några tankar? Ja, jag är delvis inne på samma spår som Joakim. Och det här är kanske en liten detalj i det hela, men jag är väldigt sugen på att fundera över om det går att skapa en gemensam historia för Equmeniakyrkan. Det vill säga, i sanningens namn så började ju inte vi 2012, utan det finns ju en förhistoria med de tre samfunden. Vad händer om man skriver samman de här tre samfundens, bildarsamfundens historia och gör till Equmeniakyrkans? Det tror jag är en liten detalj som kan vara bra för vår självförståelse som kyrka. Sen har det varit viktigt för oss att känna att vi är någonting nytt. Vi var inte en sammanslagning, sa vi, utan vi är någonting nytt. Det är en ny kyrka som bildas. Men man kan inte vara en ny kyrka i all evighet, utan man måste bli fyllad med ett innehåll som står för sig själv. Liksom. Så jag skulle, om jag tänker vad som har hänt om 10 år, och om jag kan möjligen få vara en liten bricka i det, så skulle jag vilja skapa en historia att leva med och bidra till att vi hittar Equmeniakyrkan, identiteten i sig självt, liksom. Inte bara som en ny kyrka eller på grund av de tre bildarsamfunden, utan att Equmeniakyrkan fylls med någonting som jag ser i mitt huvud. Liksom. Var det överhuvudtaget begripligt? Absolut. Lasse, har du någon tanke? Ja, nej men absolut. Jag tycker det är ett jättespännande läge. Och jag tror mycket, jag tror det var Joakim som sa just att det har varit en tid där vi har lagt mycket fokus på att, alltså framförallt de första åren såklart, bilda någonting nytt och bygga gemenskap och förstå vad är vi tillsammans för någonting. Vad doftar och smakar den här kyrkan och vad är vårt ekumeniska bidrag och så vidare. Då. Jag skulle säga att vi är på många sätt på rätt väg. Men vi behöver ta, skulle jag säga, både snabbare och längre kliv i den riktningen och med det vi gör. Att kanske bli ännu spetsigare med det vi håller på med och det vi siktar till att göra. Jag tror en hel del av det vi har precis just nu alldeles börjat nosa på med några projektområden där vi jobbar med växtpooler, att församlingar kan hjälpa varandra och vi kan från så att säga, nationellt håll, vilket ju också är församlingar, såklart vi tillsammans stötta lite extra. Och så kan man vara fler som arbetar tillsammans i några fler församlingar. Vi kan ta ett större ansvar för varandra på det sättet. Och det är ett kanske delvis nytt sätt att tänka också. För vi är kanske vana vid att samfund och en gemenskap, det har vi för vårt internationella mission och för vår utbildningar och så vidare. Men jag tror också att vi behöver tänka att vi verkligen behöver varandra som församlingar, som gemenskap, som kyrka, för att stötta och hjälpa tydligt. Vi har ju ganska många församlingar som har ganska få medlemmar men som gör ett fantastiskt arbete, och hur kan vi stötta och hjälpa mer tydligt där? Och hur kan vi bli, så att säga, vara verkligen för kyrkan, för världen, för vår kontext där vi finns tillsammans med världen och tillsammans med andra kyrkor. Där tror jag vår utmaning väldigt mycket ligger, och det tycker jag ska bli otroligt spännande om vi får chans att jobba med de frågorna, att se vart den vägen kan bära vidare. Vi använder ju som bekant oss av konsensusmetoder i kyrkokonferensen när vi fattar beslut. Och då använder vi ju de här korten, indikatorkorten. Och jag vet att ni har sådana kort framför er också. Visst är det så? Stämmer bra. Jajamän. Ja. Lasse, kan inte du bara beskriva vad som är skillnad på ett orange kort och ett blått kort?
Ja, just det. Man kan säga att orange kort, då håller man med. Man är varm för frågan. Man är positiv, kan man säga det. Men alltså att det ligger i liksom sakens riktning. Man är för någonting där. Det här blåa, det måste ju inte betyda att man är kall eller emot eller så. Men det kan också betyda att man, ja, men det finns mer som vi behöver få sagt eller mer som utredas. Men enkelt uttryck så kan man säga liksom, lite varm, lite kall. Sen finns det också den här favoriten då, där man får lägga dem i kors och då får man säga nu räcker det, nu kommer vi inte längre utan nu får vi gå vidare. Men det använder vi inte så ofta. Ja, men precis. I den här övningen behöver ni inte lägga korten i kors då. Möjligtvis om ni tycker ni ska avrunda samtalet. Men jag ska ge några påståenden här. Så ska vi få känna lite på er ytterligare. Så att jag ser några påståenden och så får ni då antingen ta upp ert varma kort eller ert kalla kort. Så vi börjar med ett ganska enkelt påstående här då. Ananas på pizza. Nej. Var du lite tveksam där, Joakim? Alltså, frågan är hur man ska se det här. För jag själv började min pizza liksom ätande just med ananas och pizza. Det var så jag tog mig in och därför var det viktigt en period. Så jag har förståelse för den som tycker om det. Men jag har själv gått vidare okay. och vill helst inte ha ananas på pizza nu. Då testar vi på något annat här då. Och då säger vi brassmusik. Ja, gärna det. Det är okej. Okay. Mm. Är det så att någon av er musicerar? Ja, men inget, inte brass. Lite grann. Inget bläckblås? Nej, inte jag. Trummor har jag spelat. Trummor, ja. Ja. Jag är för tillfället kär i piano. Så du spelar piano? Ja, det vågar jag nästan säga numera. Jag är fullständigt autodidakt i det närmaste. Men numera spelar jag i alla fall till psalmerna i kyrkan ibland. Ja. Annars är det gitarr som är mitt. Basgitarr, trummor kan jag liksom fuska en del i. Så vi skulle kunna, det kan bli ett band här, det känner jag. Vad härligt, kan vi ta det som ett löfte? Oh ja, absolut. Ja, härligt. Absolut. Det blir bra. Då tar vi nästa påstående. Webbsänd gudstjänst. Ja, absolut. Som sagt, det behöver inte betyda att man är emot. Men man kan ju vara lite mer sval kanske. Karin är lite tveksam. Jag är lite sval. Ja. Jag är lite sval. Mm. Sval. Jag är lite sval. Jag är tveksam. Det beror på om katten själv får välja så att säga. Så går jag hellre på en live-gudstjänst. Men jag tycker det är bra att möjligheten finns. Och jag deltar på gudstjänster på det sättet ibland. Men i valet mellan en levande fysisk närvaro gudstjänst och en webbgudstjänst så väljer jag den andra. Ja, men då kanske jag skulle haft det. Det var bara att jag tänkte att, alltså, för det är klart att det beror på vad, men jag är för alltså, att det finns och att det sänds. Men det är klart, jag går ju hellre såklart på gudstjänst, verkligen, absolut. Men i dessa tider som är nu då, det är också så att jag förstår Karin, vad tror jag du menar. Men jag är väldigt glad att det finns, typ så. Men visst är det ändå ganska intressant utveckling nu, att det gick så fruktansvärt snabbt att ställa om. Ja. Till digitala gudstjänster. Så jag tror man kommer lära sig jättemycket av det. Och ja, det skulle vara intressant att få någon statistik på det här. Hur många firar nu gudstjänst i sina hem uppkopplad på en lokal församling jämfört med en vanlig söndag när det inte var så mycket online eller streamat. Och min gissning är att det är fler som firar gudstjänst nu i Sverige än vad det var innan, för att det är liksom mer lättillgängligt. Mm. Så där finns ju någonting intressant att också utforska vidare, även efter corona. Har ni predikat på någon webbsänd gudstjänst den sista tiden? Ja. Ja, ja. Jag tror inte jag har predikat på länge. Ja, senast jag predikade webbsändes det nog kanske också, men det var liksom innan corona. Så nu kör jag ju mer annat i dessa tider, men webbsänder väldigt mycket. Vi går vidare. Då säger jag julotta. Jag måste vara tveksam där alltså. Ja, men jag... Vad tänker du där, Joakim?
Jag tycker, som det står, jag tycker det finns fler frågor kvar att lyfta innan man fattar det beslutet om julotta. Jag fick välja mellan julotta och en midnattsmässa, så väljer jag hellre midnattsmässan. Men om inte det finns så tar jag mig upp också i ottan. Just det. Karin, du håller upp ett orange kort. Ja, jag är i princip positiv, men det betyder inte att jag alltid går på julotta eller närvarar så. Men jag gillar själva idén. Jag är något av en morgonmänniska och tycker om det där tidiga gudstjänstfirandet. Så jag gillar det. Och Lasse, du var ju inne tidigare på lite eftermiddagsgudstjänster i din hemförsamling. Så ja. är det så att du är en kvällsmänniska snarare än morgonmänniska? Ja, men jag är nog sån att jag är ofta trött, kan man nog säga, så där både morgon och kväll, kan jag tycka. Men och jag är klart, jag inser när jag visar korten nu att jag gör det liksom utifrån att jag tänker att jag också är pastor och medverkar i gudstjänsten. Och det är klart, då är julottan, när den då görs riktigt, så är det väldigt tidigt alltså, så att då tar jag nog hellre midnattsmässan där då, eller så. Men ja, nej, jag tycker det är onödigt att gå upp så väldigt närmast okristligt tidigt. Mm. Jag har två påståenden kvar här, och vi tar en som är ganska snabb då. Kaffe med mjölk. Absolut. Mm. Är det så att Lasse och Joakim dricker svart, eller dricker ni inte kaffe alls? Svart. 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 Och sista påståendet då. Och det är råb. Principiellt så tycker jag om liturgiska kläder. Men vi har inte på oss nu, ingen av oss tror jag. Karin fick upp ett orange kort där. Ja, till slut. Lasse, kan inte du bara beskriva vad en råb är? I det här fallet så tänker vi oss nog att det är... Jag tänker att du syftar på den blåa som vi har inom Ekumeniakyrkan som högtidsdräkt eller gudstjänst, eller liturgisk dräkt, gudstjänst. Det används lite olika, och det finns en hel del skrivet om detta, eftersom det har tagits fram under vår korta levnad, så finns det mycket sagt om detta. Men det är just alltså, man har någon form av råb, alltså det är ju... Det finns ju i andra sammanhang också, i lära och juridiska världen också, här och var i världen. Men, och så har man då en ståla, då, den här som ibland slarvigt kan sägas halsduk, men som symboliserar oket som vi får bära, och som är då vit. Så att det blir lite blåvitt där, och det tycker jag är fint också. Och om det då är så att kyrkokonferensen beslutar er tre som en kyrkoledartrio, så lär vi ju få se er i råb, troligtvis. Mm. Längre fram. Mm. Det ser vi fram emot. Tack för att vi fick komma er lite närmare in på djupet. Och ni har ju säkerligen ganska många såna här typer av möten i dessa tider. Och är vana vid det så. Och jag hoppas att vi kommer få se mer av er framöver. Och tills vi ses nästa gång, så får ni ha det så fint. Tack så mycket. Tack för det. Tack detsamma. Tack så mycket. Tack Elin. Bra jobbat. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då.